Match mot Timrå imorgon. Vad tänker du inför den? Well, we know what we have to do. We know we have to win. We think we made the right steps forward. We played a good last couple of games and hopefully we can bring it to tomorrow's game and play as a team and make sure the 3 points stay home. Hur viktig är det att man får stödet från hemmapubliken i en sån här viktig match? Oh, it's unbelievable. I'm just so glad the fans can be back and it's the sixth or seventh player on the ice. Helps us a lot, especially when it's a really close game and we really appreciate that they could come and we appreciate every time they come here to the stands. Spelmässigt, vad blir viktigt för att vi ska kunna vinna? Well, we know we are a strong team defensively. We just gotta stick together, play smart, push every puck on the net so we score more goals than one. Just have a competitive level really high and win the game. Ja, det är en viktig hemmamatch. Timrå kommer på besök och det finns inget annat än att vi ska ge allt och försöka vinna. Vad blir viktigt spelmässigt för att vi ska kunna bli framgångsrika mot Timrå? Ja, vi måste läsa lite bättre än vad vi gjort hittills. Vi har haft några tunga matcher mot dem, men nu gäller det att förbereda sig och kolla den taktiska detaljen lite bättre än vad vi har gjort innan. Vad vill du att vi ska göra för match imorgon? Vill du att vi ska komma ut och ta tag i taktpinnen direkt, eller hur tänker du? Ja, men självklart, det är vi som ska hålla igång spelet och det är vi som ska hålla pucken. Sen tycker jag att vi måste förbättra vår offensiv lite, slå in lite returer och förhoppningsvis kommer puckarna studsa lite bättre också om vi jobbar hårt. Så det gäller att komma ut, köra allt vad man kan, så får vi se hur det blir. De här matcherna, den här delen av säsongen, är ju otroligt viktiga. Brygga oss blir ganska tjuriga och då trivs ju du som allra bäst. Ja, men exakt. Jag tycker det är otroligt roligt att spela sådana här matcher på slutet av säsongen. Det kommer bli lite slutspelskänsla, så det blir otroligt roligt. Claes, vad tänker du inför matchen mot Timrå imorgon? Ja, ser jag fram emot. Det var bra för oss att få ett par dagar här och träna ordentligt och ladda för match. Så att, det ska bli kul. Vad har fokus legat på träningen här sista dagarna? Ja, men vi har haft ett fokus på att liksom sätta vårt försvarsspel, vilket tycker jag vi har gjort här i två fighter. Sen har vi väl tränat en del nu på spelet med pucken och försöka skapa lite mer målchanser och vara lite hetare inne runt motståndarnas mål och få dit lite mer puckar och sådär. Så att ja, med både anfall och försvar. Vilka punkter är det just i spelet med puck som du tycker kan bli bättre? Men framförallt att vi hittar lugnet med ett passningsspel, att vi kommer tillsammans samlat så att vi får liksom bära in lite mer puckar i anfallszon och få zontid på det sättet att vi blir starka tillsammans på pucken. Så och det bygger mycket på hur vi passar pucken bakifrån, så att det ena är det andra. Hur skulle du säga att status är i laget just nu? Hur mår gruppen? Gruppen mår bra. Vi börjar ju bli fulltaliga, så vi till och med någon extra här på träningen och sådär. Så det känns bra. Killarna är sugna. Det blir mycket matcher här på några dagar och det är det de tycker är roligt. Så att, det är bara liksom att släppa ut dem ur grinden, tror jag. Som du säger, 3 matcher på 4 dagar här nu framöver. Kommer du att resonera annorlunda kring hur du matchar laget utifrån det, eller hur tänker du? Alltså någonstans så lever vi ju en match i taget, men vi vet att vi ska spela mycket matcher och det beror lite på hur matcherna utspelas också, hur man väljer att matcha, men vi kommer ju gå för att vinna första matchen till att börja med och sen så får vi lösa under resans gång. Sen kan det väl bli så att det är någon match som springer iväg åt ena eller andra hållet, ja, men då får man väl tänka till lite. Hur är läget inför imorgon då med spelarna som du har tillgängliga? Ja, det ska vara så många som vi hoppas på, tror jag. Det är ju Gibbons och Bäckman som inte är tillgängliga, men annars så peppar peppar så idag är alla i träning i alla fall.